Vid den här olyckan omkom en person. Hej och välkomna till Båtmagasinet. Jakanoten som klövs är en del av verkligheten till sjöss. Och varje år så sker det olyckor med fritidsbåtar. Om vi ser på de senaste 10 åren så har varje år mellan 50 och 80 personer omkommit i samband med fritidsbåtsolyckor. Och av de som omkommit är 2/3 berusade. Och nästan samtliga har drunknat. Varje år så måste sjöräddningen gå ut ungefär 1500 gånger för att hjälpa fritidsbåtar. Kustbevakningen är en del av sjöräddningen och vi har besökt kustbevakningens bas på Djurö utanför Stockholm. Här har kustbevakningen placerat ett antal fartyg och båtar. Dels för den normala övervakningen och dels för miljöskydd som i det här fallet med 010. Som komplement till 010 så finns här på plan en stor mängd utrustning i händelse av till exempel en oljekatastrof. När fartygsbesättningarna inte är ute på akuta uppdrag så sysslar man med annat. Idag har man utbildning i de nya fiskebestämmelserna. Vad sysslar då kustbevakningen med i övrigt? Dygnet runt under hela året övervakar kustbevakningen hela den svenska kuststräckan. Från Haparanda till Strömstad, men också Vänern och Mälaren. De 600 kustbevakarna har många arbetsuppgifter, men svarar huvudsakligen för övervakningen av fartyg, gräns- och tullkontroller, miljöskydd och säkerheten till sjöss. Jag ser pricken nu, det går bra det här. Men då vänder vi och går mot den positionen. Kom igen. Kustbevakningens fartyg och flygplan ligger i ständig beredskap. Året runt patrullerar man de svenska vattnen. Eftersom antalet fritidsbåtar blir fler så ökar också kraven på kustbevakningen. I kustbevakningens flotta finns ett 60-tal mindre båtar som bland annat används för övervakning av att regler för sjötrafik och sjösäkerhet följs. Kustbevakningen samarbetar bland annat med sjöpolisen och andra myndigheter. Och det är särskilt viktigt vid räddning av liv och vid sjuktransporter. Staffan Kvarnström, det här var obehagliga bilder. Är det vardagen i kustbevakningen? Ja, vardagen speglas i de här bilderna. Det är en blandning av vackra vyer och hjälpande händer som vi får uppleva i vårt dagliga arbete. Men sjöräddningen består inte bara av kustbevakningen? Nej, i sjöräddningsorganisationen så ingår kanske då i första hand Sjöfartsverket som är den huvudansvariga myndigheten. Sjöfartsverket deltar ju dels med sina egna resurser i form av lotsbåtar och tjänstefartyg, men de har också ett ansvar för ledning och samordning av hela sjöräddningsverksamheten. Vidare ingår ju marinen med sina sjöbevakningscentraler, fartyg och helikoptrar, flygvapnet med fartyg och flygplan och helikoptrar och polisen med sina båtar, men naturligtvis med sin ordinarie organisation längs kuster och insjöar. Luftfartsverket bidrar med flygräddningens samlade resurser. Och vi har Televerket som bidrar med kommunikationssystem, då i första hand genom kustradiostationerna som faktiskt utgör stommen i sjöräddningscentralerna, det vi på fackspråk kallar för MRCC. Sjöräddningssällskapet ställer sedan upp på frivillighetsbasis med sina vita livräddningsbåtar med det röda Maltesekorset som många har sett. Och numera så deltar även de kommunala räddningskårerna efter förmåga och resurstillgång i sjöräddningstjänsten, och det kanske främst då i de stora sjöarna och skyddade kustavsnitt. Vilken är kustbevakningens roll i sjöräddningen när det då i första hand gäller fritidsbåtarna? Ja, kustbevakningens roll är ju att genom sin ordinarie patrulleringsverksamhet och den beredskap vi normalt upprätthåller för räddningstjänst för yrkessjöfarten också finnas till hands för nöjessjöfarten. Och det är ju en slags bonuseffekt man erhåller under sommarhalvåret när våra enheter ständigt finns till hands. Rescue Center Stockholm, KBV 272, position Dalarö. Ja, hejsan. Jag har fått in ett larm här om ett benbrott ombord. Ja, när du anmält ditt hjälpbehov, då går sjöräddningscentralen ut och larmar en sjöräddningsenhet i området. Man vänder sig alltså inte till en särskild enhet, utan man går ut med ett allmänt anrop till enheter i det området. Och den som är närmast svarar och ber sig med
den fart som omständigheterna medger till haveriplatsen. Ja, vad skönt. Tackar för det, kom. Så fort hjälpen börjar närma sig så ska du vara klar att ta emot tampar, kunna ge tampar, bära av med fendertar och sådana saker så att du snabbt kommer till långsides eller den följa de råd som har getts ifrån befälhavaren på sjöräddningsenheten. Oavsett vilken sjöräddningsenhet som än kommer till platsen så är den försedd med komplett akututrustning. Det finns bårar och framförallt så kanske personalen som ju är välutbildad kan vara det stöd och det lugn som vi behöver i en något stressad situation. Ja, det var lite försiktigt då. Så, vi försökte göra ett fyrmanslyft här. När sjöräddningsenheten väl är framme så kan ni nog som befälhavare eller övriga besättningsmedlemmar koppla av och låta den utbildade personalen ta hand om det här. Och är det så att någonting bedöms att situationen har förvärrats eller någon speciell annan hjälp behövs så meddelar enheten genast sjöräddningscentralen som sen ser till att de samlade resurserna finns på plats i form av läkare, ambulans eller kanske till och med helikopterhjälp om det skulle erfordras. Ja, vi har kommit till Dalarö och vi har överlämnat den skadade till ambulans. Ja, då får vi tacka för hjälpen 272 och säg klart slut från Rescue Center Stockholm. Klart slut, KBV 272. Om man tittar på hur sjöräddningsfallen fördelar sig kan man konstatera att 4 av 10 fall är någon form av motorhaveri, ofta av enklaste slag. 3 av 10 fall är grundstötningar och felnavigeringar. Det här är ganska onödiga sjöräddningsutryckningar och hur tror du Staffan att man ska kunna komma till rätta med det här? Ja, många gånger så är ju problemet av sån art att med utbildning så hjälper det. Det hade varit förebyggande hjälp om man hade kunnat navigera och man hade haft rätt utrustning. Det är också viktigt att man kan sin egen utrustning ombord, att man har en fungerande utrustningslista som man följer, att man har lärt sig begränsningarna med sin motor och sin kringutrustning till maskineriet. Många har till exempel övat att starta sin inombordare med handkraft. Hur många har prövat att reservstartsnöret utombordaren fungerar. Eller hur många kanske till och med har prövat att lufta bränslesystemet i en dieselmotor under svåra yttre omständigheter. Jag tror att jag skulle nog satsa en slant på utbildning i alla fall. Ett enkelt sätt att kunna ta sig ur ett motorhaveri är att ha en extra snurra, helt enkelt jollen snurra på ett fäste bak på båten. Det kan betyda skillnaden mellan att inte ta sig hem överhuvudtaget och att rädda besättning, roder, propeller. Hur ser då den typiska olyckan ut? Och det är en man över 40 år. Han sysslar med fritidsfiske från en liten öppen båt på skyddat vatten. Dessutom är han oftast mycket kraftigt berusad. Vad har han då för chans? Och hur ska han kunna klara sig? Jo, en flytväst är det självklara alternativet. Och för den högsta säkerheten så gäller det räddningsvästen. Den har flytkraften fram, den har en krage och vänder en medvetslös person i vattnet. Barn under 30 kilo ska alltid bära en räddningsväst. Det är den största säkerheten för dem. Vill man ha en bekvämare väst så kan man gå över på det här flytplagget. I det här fallet en seglarväst. Det är också godkänd enligt Konsumentverkets riktlinjer. Staffan, du har den här nya modellen på väst. Ja, det här är en väst som väl kanske är väl den mest säkra idag. Den har vi använt länge inom yrkesverksamheten, men den kommer mer och mer att bli vanlig inom fritidslivet nu. Och den är ju dessutom försedd, som ni ser här, med en säkerhetssele som man kan koppla fast sig i en livlina om så behövs för att arbeta på däck. Hamnar man i havet och exempelvis blir medvetslös genom ett slag mot huvudet eller någonting så utlöser västen automatiskt. Och skulle så inte vara fallet så har man en manuell utlösning. Ja, slutligen så har det dykt upp en uppsköt av regnställsjackor där man som extra säkerhet har lagt in ett värmande foder som man flyter på. Och det kan se ut på det här viset. Här har vi ett av de exemplen.
Men den stora boven i de flesta allvarliga fritidsbåtsolyckor är alkoholen. 6 av 10 som omkom på sjön hade druckit sprit. Och med farten ökar faran. Tänkvärda bilder. Vissa båtägare borde aldrig lämna land. Nu ska vi ge er en något ljusare bild av den svenska sommaren. Vi ska ta er med till Bullerön i Stockholms skärgård. En gång bodde det fiskare och jordbrukare här. Men så köptes Bullerön av konstnären Bruno Liljefors och då var både Andersson och Albert Engström ofta gäster på Bullerön. Bullerö-skärgården med sina 900 öar, kobbar och skär ägs idag av svenska staten. Följ med till Bullerön längst ut i yttersta havsbandet. Ja, Bullerö-reservatet består ju av 900 öar, kobbar och skär som är utspridda på en areal av 4500 hektar. Och det är så att själva Bullerön innehåller egentligen samtliga skärgårdstyper på en och samma ö. Så vi kan se de branta klipporna på utsidan mot öster. Vi har hedlandskap uppe på ön. Vi har vassvikar i norr. Det mesta som finns i Stockholms skärgård finns representerat här. Vi har ju till och med sandstrand. Så det är egentligen allt finns på ett ställe. Så det är en väldigt bra visningsplats för gäster, både svenska och utländska. Ja, det är väl faktiskt så att de utlänningar som kommer hit känner till allemansrätten. Men vad man inte känner till det är väl att naturreservaten generellt har egna regler som slår ut allemansrätten. Man får alltså inte elda, det är totalt eldningsförbud i naturreservaten. Det är kopplingstvång året runt. Man får inte ligga kvar på samma ställe mer än 2 dygn för att det inte ska bli lägerverksamhet med solstolar och tvättsträck och såna här saker, därför att alla ska ha möjlighet att besöka ett reservat på lika villkor. Så att det finns självklart också egna regler då för olika reservat där det skiljer sig lite grann. Har ni ved med er i säck? Det är med säck, sa du? Ved! Du vet, naturreservaten är avsatta för att de ska vara så som de ser ut och är. Ja. Man får inte plocka ens torra pinnar, du får inte ens flytta stenar. Nej, vi har inte flyttat några stenar, nej. Nej, det är bra med när jag plockar pinnar. Det känns på brandlukt. Jag är redan nere på marken. Hej. Hej. Har du lyssnat på sjörapporten ikväll? Ja, vid 16-tiden senast. Ja, nu sa de sista vändan här att det ska öka på sydost. Och då ligger det inte speciellt bra här. Oftast är det många som inte lyssnar på sjörapporten och de har missat just då. Så att de vet inte vad det ska bli för väder. Hade nästan 50 000 människor som övernattade i egen båt i det här skärgårdsavsnittet. Och det är klart att det händer olyckor. Det är många människor som ramlar och slår sig. Och då får vi hjälpa till. Vi har ju fått utbildning i hur man tar hand om lättare skador. Och vi har bra samarbete med läkarbåten som finns här ute. Vi har bra samarbete med kustbevakning och sjöpolis. Så att det, vi försöker hjälpa till på alla håll och kanter. Det som folk gemen kallar för ateljén är egentligen en stor jaktstuga som Liljefors lät bygga 1908. Här har vi då de 3 olika typerna av fågelskyddsskyltar som finns i Stockholms läns område. Och de har ju då en mycket klar färgkombination, så lär man sig bara färgkombinationen så kan man också veta vilken period det gäller. Och den längst ner är ju den som är den viktigaste, därför att där har man då totalt tillträdesförbud från den 1 februari till 15 augusti. Men den finns även som förbud att vistas närmare än 100 meter från land. Den skyltkombinationen är också sälskyddsområdena. Och den är 1000 meter från land och så ser man skylten i närheten av ett sälskyddsområde är man redan för nära. Vi har 3 stycken stora fågelskyddsområden i reservatet som då innehåller bland annat havsörn har vi häckande här. Vi har tordmular. Och det är ju viktigt att vi värnar om de som har det sämst i vår fauna så att säga. Och havsörnen har ju varit illa utsatt under många år men börjar då
bättra på sig nu. Men förra året så var någon inne i det fågelskyddet och störde då örnhonan så att hon lämnade bot. Och det innebär ju att omedelbart så är kråka och trut uppe och hackar sönder ägg eller hackar ihjäl ungarna om inte ungarna är tillräckligt stora att försvara sig själva. Och det var vad som hände förra året, så det var en avbruten häckning på grund av störning. Man kanske har ett båtsportkort, men man läser inte vad som finns i kortet. Man bryr sig helt enkelt inte om det, utan man seglar in i fågelskyddsområden och förtöjer 15 meter från skyltarna. Och sen går man i land och går bort och läser på skylten vad det står. Den gamla båtklubbsandan som fanns för 15-20 år sedan, den är borta. Det är en annan människa som är ute i fritidsbåt idag i skärgården. Flera gånger det händer man ser båtar som kommer in här runt bryggan och de står och läser innantill i de här beskrivningarna hur man ska ta sig in. Och då tycker jag inte att man är riktigt förberedd, utan det är lite grann dåligt sjömanskap. Men man gör så som det ser ut dit man kommer. Har en båt lagt sig längs land, då lägger sig nästa båt också längs land. Ankrar man med aktern ut och stäven in i land, då lägger sig nästa båt på samma sätt. Skulle någon ligga på rädden och ankra, ja då är det fler som gör det. Så att det smittar lite grann hela tiden det här beteendet. Vi ska ju ut och hjälpa folk och det är ju oftast när det är dåligt väder, när det händer saker. Och då måste vi ta vara på oss själva och de andra. Och det är, men det är klart, det är en del i vår verksamhet, men ibland så undrar man vad man håller på med. Nu finns det också ett förslag om att göra Bullerön till nationalpark. Så det är dags för ett nytt avsnitt i vår serie om navigering och sjömanskap. Jaha, det var den högvården. Titta långt i dit då. I förra avsnittet tog vår fritidsskeppare reda på var hans vänner befinner sig. Nu är han intresserad av hur långt det är till vännerna. När vi pratar om avstånd till sjöss använder vi begreppet nautisk mil, eller som man säger i modernt och accepterat språkbruk, sjömil. En minut på latitudskalan motsvarar en sjömil. Hur lång är då en sjömil? Vi sa tidigare att bågavståndet mellan ekvatorn och polerna är 90 grader, eller omvandlat till minuter 5400 minuter. När metersystemet tillkom bestämdes att avståndet mellan ekvatorn och polerna skulle vara 10 miljoner meter. Genom att dividera den sträckan med 5400 minuter får vi 1852 meter, vilket är en sjömil. Så här använder du passaren när du mäter avståndet, eller som man säger, distansen. Ska du mäta längre sträckor och sträckor som är relativt raka kan du sätta av exempelvis en sjömil och stega dig fram. Slingrar sig farleden är det enklast att mäta delsträckorna var för sig och sen summera ihop. När du mäter upp en distans läser du av på sjökortets latitudskala, det vill säga skalan på sjökortets vänstra eller högra sida. Aldrig på longitudskalan. Varje sjömil är indelad i tiondelar. En tiondels sjömil kallas för en kabellängd och är 185 meter. Ett praktiskt hjälpmedel för att mäta distansen är en så kallad mätpenna. Den kan man rulla ut med sträckan man vill mäta och när man är klar är det bara att avläsa i fönstret. Nu vill vår skeppare också veta när han kan vara framme hos den andra båten, det vill säga han vill veta hur lång tid distansen tar att köra. För att ta reda på det måste vi veta hur fort båten går. På sjön uttrycker man farten i knop. En knop är en sjömil per timme. Om en båt exempelvis går 12 knop färdas den 12 sjömil på en timme. På tal om knop, så här har uttrycket knop tillkommit. För när man mätte båtars fart använde man en så kallad skäddlogg. Den bestod av en träplatta, en skädda, kopplad till en lång lina på en rulle. Skäddan kastades i sjön. Av farten bromsades den upp och drog ut linan från rullen. Samtidigt startades ett timglas. Under det att sanden rann genom timglaset rann även linan ut. På den fanns ett antal knopar med ett visst avstånd mellan varje knop. När sanden runnit klart i timglaset stoppade man linan och räknade antalet knopar som runnit ut. Ju fler knopar, desto högre fart.
Idag mäter man en båts fart och den distans den färdas vanligtvis med hjälp av mekaniska eller elektroniska loggar. Principen är att en givare, typ propeller eller roterande paddel, är monterad på skrovets utsida. När båten gör fart genom vattnet överförs rotationen till ett visarinstrument med hjälp av en vajer eller på elektronisk väg. Den här triangeln kan vara till hjälp när man ska komma ihåg sambanden mellan distans, fart och tid. Distansen i sjömil, farten i knop och tiden i timmar. Håll över den enhet du vill ha reda på så får du fram vilken ekvation som gäller. Vill du ha reda på distansen håller du för D. Då blir formeln farten gånger tiden. Vill du ha reda på farten håller du för F och får då fram formeln distansen genom tiden. Och motsvarande om du vill få reda på vilken tid en viss sträcka med en viss fart tar. Men tänk på att tiden är i timmar, inte minuter. Behöver du räkna med minuter får du omvandla med talet 60. Tillbaks till vår skeppare. Hans båt gör en marschfart av 12 knop. Distansen till vännerna har han mätt till 6 sjömil. Enligt formeln tar då sträckan 30 minuter. Stämde den beräknade tiden till vännerna? Jo då, det stämde. Sträckan tog en halv timme. Och han hamnade vid rätt Högholm. Avsnitten om navigering och sjömanskap ingår i ett större utbildningspaket för marinen. Hur mycket en båt kostar när vi köper den? Ja, det beror ju mycket på vilken utrustning vi vill ha. Vi har tittat lite grann på vad som ändå kan vara nödvändigt när vi utrustar båten. När man köper bil finns nästan allt med från start. Men när man köper båt varierar grundutrustningen en hel del mellan olika tillverkare. Vissa anser att båten ska vara sjöklar, precis som en bil, medan andra håller ett lägre pris och låter köparen välja utrustning. Här har vi en Bella 570 med en Honda utbordare på 45 hästar. Den här modellen med en kabin eller hytt i centrum av båten har blivit mycket populär de senaste åren och den finns hos flera tillverkare. Framför hytten finns en självlänsande sittbrunn. Bra till last eller när man ska fiska. Båten har den blå skylten och är typgodkänd och med detta godkännande följer en viss grundutrustning som till exempel lanternor, handbrandsläckare, manuell länspump, räddningsstege och pulpits. Vi har dessutom låtit bottenmåla den här båten. Men sen behövs en hel del extra utrustning för att få båten så komfortabel och säker som möjligt, eller hur Claes? Ja. På Sjösäkerhetsrådet har vi tagit fram en speciell broschyr som förutom lite allmän säkerhetsinformation också innehåller en förteckning över de prylar man behöver ha med sig både för utomskärsfärder och inomskärs. Och jag tänkte börja med att visa de rena säkerhetsdelarna som det handlar om. Vi har en båtshake, i det här fallet kombinerat med en paddel. Flytvästar. Och då är det viktigt att de är anpassade till de personer som ska vara med ombord. Det här är personlig säkerhetsutrustning, flytvästar. Vi har en kastlina. Bra att ha om någon hamnar i vattnet. Vi har nödraket och 3 handblås. Här är det viktigt att man tittar att de inte blir för gamla. Det finns en åldersstämpel på dem här. Vi har en förbandslåda. Den ska ha en bruksanvisning. En signaltuta i dålig sikt framförallt. Reservdunk för bränsle, reservdunk för vatten, livboj, en ficklampa, viktigt att ha att, och dessutom att den fungerar som en morselampa så att man kan morsesignalera om man skulle komma i nöd. Förutom det här så är det väl så att de flesta människor har redan en radio som man kan lyssna på väderleksrapporterna på. Man behöver med sig en klocka så att man vet när rapporterna ska gå. Och verktygsutrustning, det är viktigt ifall någonting skulle hända. Och till många motorer så finns det särskilda reservdelssatser som man kan skaffa sig. Okej, det här var säkerhetsutrustningen. Om vi sen ska titta på förtöjningsutrustningen till denna båt, vad tycker du man behöver där, Roland? Ja, till den här båten har vi valt rejäla bryggförtöjningslinor med fjäder och där vill jag markera att man...